Sådär, hur förändras eh, grafen till den linjära funktionen f av x är lika med kx plus m? Om högerledet här multipliceras med talet a. Så jag får alltså f av x är lika med a gånger kx plus a gånger m. Så frågan är vad det där blir och vad det där blir då. Och då vet jag att a är större än 0 med mindre än 1. Så a här. Det ligger från 0 till 1 någonstans. Men det är inte 0 och det är inte 1. Så vad är det som händer då? Jo, om jag tar ett a som är någonstans mellan 0 och 1 och multiplicerar det med k. Då blir ju det här talet mindre än det där. Alltså a gånger k är mindre än k. Så det som händer om vi ritar upp den, det ska jag alldeles strax visa. Jag har den här kx plus m. Vi säger att den ser ut sådär med en positiv lutning till exempel. Och här då så a gånger m. Det här a gånger m. Det kommer att vara mindre än m. Så det som händer det är att den här skärningen med -axeln kommer att flytta sig närmare origo. Och sedan så eftersom att a gånger k är ett mindre tal än k så blir lutningen mindre. Så att den kan se ut sådär till exempel. Så den kommer att komma närmare origo och lutningen kommer att vara mindre brant. Och då är det svarsalternativ A som är det korrekta.